Och vad har vi på gång här då? Ja, tyvärr, det här blir inte så som jag hade tänkt mig. Varför inte? För det, här på Åland så vet jag inte någonting vad svå är för något. Man ska äta ribben med svå på. Jaha. Så det här är liksom en sån där hybrid. Det är ingenting. Men vi får men blir den knaprig då? Nej. Vi får nog bara försöka oss och få ner det på något som helst sätt. Med den där kristelefonen. Nej, det kan nog inte vara någon kristelefon för det, vi har inte någon sol att ringa om. Vad tror du, Maria? Vad tror du? Jag tycker det ser gott ut. Jag tror också det blir bra. Det blir bra.